Ja, alldeles nyss har vi fått spännande inflationssiffror för november. Och inflationstakten i Sverige, mätt som KPIF, uppgick till 3,6% i november. Det var klart lägre än väntat, 4% var det. Men i linje med Riksbankens prognos. Och vi har med oss Marcus Widén, makroekonom på SCB. Välkommen. Mm, tack. Är det något särskilt du har hunnit reagera på i den här statistiken? Ja, alltså storleken på överraskning framförallt får man ju ändå se. Är det här läget? Det var ju rejält mycket lägre än vad vi och alla andra hade väntat oss. Framförallt då om man tittar på det här underliggande KPIF exklusiv energi. Just det. Och en sån siffra liksom ganska låg. Och där vi har sett hittills då, så är det förhållandevis brett. Det är både liksom olika varor, men kanske framförallt också tjänster. Så det är liksom på något sätt ganska bred, och det är ju viktigt i det här sammanhanget av att när man vill att inflationstakten ska komma ner så får den helst också vara förhållandevis bred i KPI-korgen. Mm. Det är lite där vi har sett i Europa, och det är väl därför vi har liksom tolkat Europas nedgång på lite annat sätt än just svensk siffra. Men det här är ju väldigt intressanta siffror, får jag säga. Mm. Och det man såklart vill veta är ju hur de här siffrorna påverkar Riksbankens räntebana. Ja, alltså vår initiala bild på det här blir väl lite som att det här gör ju att man faktiskt måste fundera lite på inflationsbanan och kanske sänka den. Vi sänkte då vår bana för Europa-inflationen förra veckan rätt så betänkligt efter de svaga utfallen. Och det här är ju liksom i den storleksordning att man måste kika på siffrorna. För Riksbankens del så är det klart att det är liksom en glädjande siffra av att det går ner snabbare än vad man har väntat sig. Ja, jag ska säga det också. De prickade ju prognosen här. För det var ju i linje med deras egna prognos. Säger det någonting om att sakernas tillstånd? Men man får ju titta på bilderna, eller så som det är detaljerna. Men får man som bred nedgång, då blir det nästan automatiskt att man behöver liksom sänka hela profilen längre fram. Och då kommer man ju på något sätt snabbare ner mot målet än man tidigare hade tittat på. Så det, på något sätt så är ju den initiala delen då att man behöver nog revidera ner sin bana lite mer. Mm. Men det sagt så behöver ju inte det innebära att det får en direkt policyimplikation. Men det är klart att det går i den riktningen som vi ser i andra ekonomier också. Just det.